Fyraåringen. Grattis för födelsedagen. Vad är det? En hepa. Nej. Vad fort den gick. Wow, den var fin. Fyraåringen. Grattis för födelsedagen. Hej. Va? Vad tror du det är för något? Oj. Wow. Har du sett den här bakifrån? Mer paket. Men ska du inte titta vad det är? Titta där bak. Det är jättekul. Det här var jättekul. Vill du inte öppna färdigt? Ja. En heta. Ska du testa den? Vänta. Men du har alla paket här framme. Jag ska bara ta paket först. Och så drar du sladden. Nu är han här. Så trycker jag på den. Stanna. Kan man backa? Vet du vad, du kan spela musik där i också och sätta i pappas telefon där i. Kan du välja låtar? Du drar spaken bak, så backar det. Bra! Akta pappa! Nej! Får du dra spaken fram? Får du svänga också? Krocka lite! Men pappa, kan du inte få vara rik härifrån? Nej, det kommer inte, tror jag. Så. Nu har du bälte. Får du titta bak? Jag får titta bak så här. Nej! Jag tror den är lite för stor för att köra inne, kanske. Vi tar ut den efter frukosten, Hector. Vi får köra ute sen. Jag ska öppna alla paketen. Men jag ska göra. Kan du köra, så kör vi ute sen istället. Vi kan köra jättesnabbt där ute. Ja. Och kanske vi kan köra med våra grannar. Ja. Hector, sätt här. Vad står det för? Vad är det? En hepa. Wow. Cykelhjälm. Men vad är det för flagga? Sverige!
det. Wow. Det är nog till din rydda hjälm. Mm. Här får Hailey en liten paket. Va? Ja. Nej, Hailey får en liten. Det är Haileys. Tycker du har två paket? Jag har två paketer. Ja, Minecraft! Minecraft. Jag ska du hänga på din väska. Cool, va? Tack, mamma. Varsågod. Vad var det, Hailey? Du är full på din väska. Får du hänga den på din väska? Du har två paket kvar, ja. Yes, wow, nu kommer du springa fort. Det som du har velat ha, Hector. Men testa den först, Hector. Du först. Som tog Sam's Cap. Ja, passar den? Jag har nog aldrig sett den, men den passar den. En magväska. Det är en väska. Så du kan ha dina pengar i. Det ser ut som en tv-spelskontroll. Ska vi testa din hjälm nu då? Nej. Inte. Det var ju paraplyer. Vet du vad, sen ska du ha kalas för alla andra också. Får du ännu mer paket. Och ska du visa vad du fick, Hailey? Har du sett ballongerna här då? Den. Ja. Vi ser. Lite smink. Mm. Fina. Jättefina. Mm. Men jag vet inte vad det är för märk. Nej, jag vet inte. Ja, det kan man bara trycka på. Och när man fyller 4 år, vad äter man för frukost då? Nutella-macka. Nutella-macka! Och lite jordgubbar. Ska vi se vad vi gör idag då? Det är ju ett kalas idag i alla fall med släkten. Men pappa, kan du hjälpa? Ja. När man fyller år så får man den största yoghurten. Ska man inte äta yoghurten ur den? Ska du äta den så? De två största yoghurtarna får man när man fyller år. Du gillar yoghurtar eller? Mm. Oh. Välkomna tillbaka till en ny video. Ja, som ni ser så är ju detta Hectors födelsedag. Han fyller 4 år. Så ja, ni ska få följa med på hans födelsedag. Och så får vi se vad dagen tar oss. Kan jag hjälpa dig eller vill jag själv? Ska jag hjälpa Hector med mackan? Hallå, svara Hailey. Vill du göra själv? Han är så koncentrerad. Hector, vill du göra själv? Ja. Okej. Okay. Ja. Ta din macka då, Hector. Ska pappa sjunga för dig? Jag vill inte att man ska sjunga för mig. Nej. Hector gillar inte när man sjunger, eller sjunger för. Men det är kul att få paket. Oj. Paket är bra. Kan du ta kniven? Den här är min. Ta hälskålen, vad heter det? Nej, det får han inte göra. Nu får du smöra. Kolla här! Nutella i stora. Ja. Nej. Där. Inte stoppa i den i burken igen då. Får du smöra? Sånt får man göra när man fyller år. Ja. Och en liten flagga. Vad hade du velat göra med det? Bara köra med traktorn. Nej, jag har fått Hectors motorcykel. Mm. Kan du köra tillsammans? Mm. Är du taggad på att köra, Hector? Ja. Då tar vi ut den och bränner lite gummi då. Ja. Snygg! Vad fort den gick. Men jag tror det finns 2 lägen. Sakta och snabb. Jag vet inte vad, om det är sakta eller snabb nu. Jag får kolla en sak, Hector. Stanna lite, stanna lite. Ja, den är på snabb. Men vi får se hur snabbt den går om man gör low då. Kolla hur snabbt den går nu då.
Gasa. Ja, det går den så fort. Håll i ratten. Ska syran köra? Hector, Hector, inte så nära. Du drog av avgassystemet. Hur går det, Eli? Ja, men du, jag kanske ska... Pintar du inför kalaset? Ja. Grattis, har du fått ihop? Den blir ganska lång. Men det klarar du. Det blir jättefint, Eli. Tack. Vad tror du brorsan gör då? Är han ute och plöjer åkrarna med traktorn kanske? Ja. Hector! Han har parkerat traktorn nu. Ja, Hector har parkerat utanför granntjejen här. Hänger lite, parkerat traktorn. Står och köttar lite. Han drar vidare snart. Jag är ute och kör pyjamas. Är du ute och åker i pyjamas? Ska du ut och plöja åkrarna? Ja. Hej då. Du får titta framåt när du kör. Åker du och lämna posten till morsan? Ja. Kommer det ligga där tror du? Men du får nog hålla det handen. Nej. Kan ha det i knät. Där då. Så. Åker du och lämna det till mamma? Nej. Oj. Du kan bära den. Ja, kan bära den. Ja. Jaha, ska du svänga hit? Vi lämnar dig till mamma då. Kommer traktorbrevbäraren. Hallå, inte skrika på morgonen. Traktorn bra. Nej, inte skrik. Hä? Nej, jag stannar den. Ja, du. Där var den här på väntare. Den går ju ganska fort. Svänger du in här nu då? Försiktigt. Oj. Titta framåt när du kör. Då är Hailey klar med banderollen här. Grattis på
födelsedagen, Hector! Vad fint du gjorde det. Så, då har vi pyntat lite här. Haileys fina banderoll. Har vi hängt upp. Grattis på födelsedagen, Hector. Och sen en liten Spiderman, happy birthday. Och lite ballonger. Så har han fått sin traktor. Och en hjälm med tuppkam. Och fotbollskläderna. Och du kommer få mer grejer idag, Hector. Vi bara inväntar gästerna. Ja, den ska lysa grönt. Den laddar fortfarande. Du körde ju slut den i morse. Men du ska få köra så fort den lyser grönt så ska du få ut och köra igen. Men du körde ju man i morse förut. Ja, men när du vaknade och drog loss allt papper så gick vi ut och körde efter att du hade ätit frukost ju. Eller? Ja. Ja, du har ju kört hela morgonen. Kolla den här banderollen som Hailey har gjort, som hon har satt upp nu. Hon har typ målat Spiderman där. Och en fotboll. Och där borta är en ballong. Helt själv. Duktig din syster det, va? Och så gjorde du sönder din fina Super Mario-ballong. Ja, idag har tv-spelsballong. Men den får sitta där. Gör du sönder den också nu, va? Vad önskar du dig allra mest idag? Spiderman, du har ju mycket Spiderman som helst. Ha? Ja, vi tänkte ju åkt till Jump Yard idag också. Men det var stängt. Och så tänkte vi, ja men vi åker och kör go-kart. Ja, det var också stängt. Så att det blir en hel dag och när vi pysslar för Hectors kalas här. Det blir inget barnkalas, men det blir Hectors mormor, farmor, morfar och lite andra gäster. Åker vi och hämtar Hectors fina tårta? Ja. Tror du den är fin? Det tror jag. Vad heter bageriet? Ekelövs goda. Ekelövs goda. Får se hur den ser ut då. Ekelövs goda. Ja, där var det skyltat. Ekelövs goda. Det är nog här nere kanske då. Björn då som klättrar upp i ett träd. En björn? Ja, här var det. Ja, något så mycket. Oj, här var det mycket. Där var det skrotbilar. Och en båt. Oj. Kolla, det är en traktor. Och en grävmaskin. Och en traktor. Det är som din traktor. Ja. Vad sa du? Det var ju bra skyltat, eller vad? Oj. Ja, det är pilar eller? Ja. Ekelövs goda. Ja, ska du ner? Ja, in där då. Mm. Där är det butik. Bageri. Barnsäker dörr här, Hailey. Så du får öppna dörren för mig. Nej. Jo, det går inte. Tackar. Kommer fyraåringen ut med svärd i varje näve. Ska vi gå in och titta? Ska vi in och kika på din tårta? Vad finns det där nere? Där nere, det vet jag inte. Det är nog en liten skogsväg ner någonstans. I skogen kanske. Då går vi in då. Kom Hector! Kom nu! Kom Hector! Vilket fint café. Här får du se. Inte ett rubrik nu. Wow, den var fin. Herregud, vilken fin tårta. Det var en fin tårta du har fått, Hector. Spiderman-tårta. Vad tyckte du, Hailey? Bra. Ska du ut och köra igen? Ska vi kissa? Ja. Ska du ut och köra?
Det är roligt att de målar ett övergångsställe där. Kan du bromsa när det kommer gående? Oj, jag såg han. Kör den. Försiktigt. Två radiosade bilar. Och en traktor. Ja. Kan du? Jag får två rader sina bilar nu. Ska du ut och rejsa sen? Liknar det någonting där? Kan du hejda det där på något då? Trolla med Bamse och hans vänner. Kan trolla? Trolla för mamma och pappa är hejligt. Det är rollen då, där är det. Nu. Vänta, ska jag hjälpa dig? Vänta. Tänk om det kommer fram en räv någon gång. Ja, en räv. Kan vi det? En räv? Ja, eller typ en hare. Jag trollar fram en hare. Va? Ja. Att. Han kommer inte kunna stanna. Han kommer välta. Ja, men han når ju inte ner. Du ser, han är inte fort. Alex. Men det är skor och fort då. Ja. Du klarar, va? Den var cool det. Mamma, ska jag trolla lite för? Inte cykla så fort nu då, Hector. Hector, bromsa. Bromsa i kurvan nu, Hector. Och titta framåt. Och en sladd. Oj! Vänta, nu ser jag om jag kan ta den nu. Titta. Håller du? Håller du? Chokladtårta. Chokladkaka. Så, det var den dagen det. Det var inte så mycket mer än att vi har firat Hector idag då. Eller vad säger Hector? Ja, det var den dagen och det blev lite paket, lite firande, men det blev ingen jumpyard och ingen go-kart för det var stängt, tyvärr. Så att, ja, det blev en dag hemma och hämta en tårta. Vad tycker du om dagen, Hector? Ja. Och vad har du fått idag då? Ska du berätta vad du har fått? En Sonic-spel. Sonic-spel? Det är det du spelar nu, va? Mm. Sonic-spel. Du har fått ett trollerikit, Bamses trollerilåda. Hjälp! Vad sa du? Hjälp! Ska jag hjälpa dig? Ja, snart jag kommer. Sen har han fått en traktor, en ny cykel och en sparkcykel. Två radiostyrda bilar. Svärd fick han. Vad var det mer? Vad fick du mer? Fotbollskläder, Sverigekläder. Har jag missat någonting nu, Hector? En magväska som ser ut som ett en kontroll till ett tv-spel. Jag kan visa här. Jag vet inte, jag har redan visat den. Så här ser den ut. Så kan man lägga ner grejerna här. Som en magväska. Sen så fick han en Minecraft
fyrkant, som en mjuk fyrkant som är Minecraft, som han ska sätta på sin ryggsäck som en nyckelring. Och det var nog det. Och just det, du fick pengar av hans farfar också, fick han. Vad skulle du köpa för de pengarna, Hector? Vad sa du? Glass. Du köper glass. Självklart så ska han köpa glass. Då blir det här prank 2 från och med att vi började med det. Detta pranket, då kommer jag att göra en chokladkaka. Det är så att jag tänkte smälta ner lite choklad. Och så penslar jag in en disksvamp i choklad. Så ser vi hennes reaktion sen när hon ska smaka när hon kommer hem. Vi har ett litet problem. Vi har ingen choklad. Hector, ska vi sticka och köpa choklad? Vi drar och köper choklad. Så, då drar vi hem och fixar den här då. Så, då kör vi. Undrar om det räcker. Frågan är om det borde gå att smälta i mikron va? Jag vet att frugan brukar smälta i en kastrull med vatten. Jag tar mikron. Det går nu. Vi gör 2 kakor. Så. Så. Det är ingen pensel, det borde gå med en sked. Borde, tror jag väl. Eller vänta. Jag kan ju doppa dem rätt i det istället. Det gör jag ju. Korkar jag. Så här borde ju gå. Så. De ser ändå ganska smarriga ut. Men vi får lägga dem på en ny tallrik sen när de har stelnat. Då var de klara här. Ser ganska bra ut nu. Så, då ska vi se om frugan kommer gilla mina och Hectors chokladkakor. De ser ändå goda ut. Jag vet inte om de kommer vara det. Du, jag kom på en grej nu, Hailey och Hector. Att mamma kommer aldrig tro på att jag har bakat. Så att vi måste göra om planen. Ja, så du får säga att du har bakat. Hon är inne och duschar just nu. Så du får... Ja, men du... Nej, hon duschar. Men du får säga att hon har bakat. Eller... Nej, inte att hon har bakat, förlåt. Du får säga att du har bakat till henne och mig. Mm. Ja. Så låtsas jag som att jag var... Ah, vad gott. Men jag vet ju vad det är. Så filmar vi hennes reaktion. På något sätt. Förstår du? Mm. Du säger att du har bakat. Till mig och henne. Till mamma och pappa. Så kommer hon inte misstänka någonting. För att om jag säger att jag har bakat. Jag bakar aldrig. Mm. Om jag nu har bakat. Då är det någonting lurt. Okej, okay. Men om du har bakat, då tror jag ändå att hon, för du tycker ändå om att laga mat. Mm. Ska vi göra så? Mm. Då kör vi så. Oj, hur gick det? Inte bra. Här kommer de. Vad är det? Här är de. Har du bakat dem själv? Ja. Hur har du gjort det? Bara med Marabou lite Skittles. Tar du en? Kökschoklad också. Här. Ja. Mamma! Här! Smaka. 1, 2, 3. Du tar en stor tröja, eller? Ja, ta en stor. Ta en stor. Ta en stor! Ta en stor, mamma! Ta en stor då, mamma! Ta en stor! Jag har hört, jag har hört. Bra!
Visste du? Ja. Hallå, hon leker lite som tvättsvamp. Du, lägg av. Lägg av, Hector. Lägg av. Hector, sluta. Ha? Du hade väl aldrig kunnat baka en sån där fin kaka själv? Nej. Nej. Vet du att jag hänger också med på TikTok? Ja, men jag tänkte att du skulle gå på det om Hailey sa att hon... Ja, ja. Jag såg på er direkt när jag kom hem, hade ni gjort något? Va? Ja. Fast vi hade ju inte gjort någonting. Det hade ni ju. Nej. Jo. Nej. Nej. Men skalet var gott. Ja. Men var ni där uppe? Ja, men du kan inte äta den. Det är en svamp där. Ja, fattar du inte förut när jag kollade efter mina disksvampar när jag sa till dig? Fan, har du koll på dem? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Det var fail prank. Jag försökte ju pranka tillbaka och säga att det var god. Det visste vi. Ja. Ja, ja. Vi får se nästa gång. Men glöm inte att prenumerera på kanalen. Tumma upp klippet så ses vi i nästa video. Ciao, ciao.